Dag 21. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Vad gör du, dina föräldrar, arbetar, mamma, pappa? Gå, går. En skola, 2 skolor, skolan. Med. En läkare, 2 läkare. En lärare, 2 lärare. Vad gör du? Jag går i skolan. Vad arbetar du med? Jag är läkare. Vad arbetar dina föräldrar med? Mamma är läkare och pappa är lärare. Repetition. Jag, du, en lärare, en läkare, arbetar, mamma, pappa, som, jobba, jobbar, inte, studera, studerar, plugga, pluggar. Jobbar du? Nej, jag jobbar inte. Jag studerar. Jobbar du som lärare? Nej, jag jobbar som läkare. Jag arbetar inte. Jag studerar. Jag jobbar inte. Jag pluggar. Jobbar din mamma? Nej, hon jobbar inte. Arbetar din pappa? Nej, han arbetar inte. Repetition. Är, vad, göra och mitt, mina, inte. Grammatik. Din, ditt, dina, vilken, vilket, vilka. Ett intresse, 2 intressen. Tycka om. Tycka om att. Läsa. Titta på. En film. 2 filmer. Vad tycker du om att göra? Jag tycker om att läsa. Vilket är ditt intresse? Mitt intresse är att titta på film. Vilken film tycker du om? Jag tycker om Frost. Vilka är dina intressen? Mina intressen är att läsa och titta på film. Vad tycker du inte om att göra? Jag tycker inte om att titta på film. Possessiva pronomen. Din, ditt, dina. En ord. Din. En film. Din film. Ett ord. Ditt. Ett intresse. Ditt intresse. Plural. Dina. Dina filmer. Dina intressen. Vilken, vilket eller vilka. En ord. Vilken. En film. Vilken film. Ett ord. Vilket. Ett intresse. Vilket intresse. Plural. Vilka. Vilka filmer. Vilka intressen. Repetition. Du. Jag. Vad. Göra. Och. Skolan. Tycka om att. Titta på film. Studera. Men. Efter.
Ett jobb, 2 jobb. Laga mat. Tvätta kläder. Vad gör du efter jobbet? Jag lagar mat. Vad gör du efter skolan? Jag studerar. Vad tycker du om att göra efter jobbet? Jag tycker om att laga mat och att titta på film. Men jag tycker inte om att tvätta kläder. Jag tycker om att titta på film, att studera och att laga mat. Jag tycker inte om att tvätta kläder och att läsa. Repetition. Jag, ni, vi, inte, ja, nej, arbeta, tycka om att, efter, ett jobb, diska, städa, spela, en dator, 2 datorer, ett spel, 2 spel. Tycker du om att diska? Ja, jag tycker om att diska. Tycker ni om att städa? Nej, vi tycker inte om att städa. Jag arbetar på datorn. Jag spelar inte på datorn. Jag tycker om att spela spel på datorn. Jag tycker om att städa och laga mat. Jag tycker inte om att städa. Jag städar, diskar och tvättar kläder efter jobbet. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.